Välkommen. Stort tack. Vad kul att vara här. Vad kul. Vad heter du här? Robert Grahn heter jag. Vad tänker du sjunga för någonting, vännen? Det är lite av en chansning. Jag har lite olika låtar förberett och jag bestämde mig precis. Och det får bli Sex on Fire med Kings of Leon. Kör igång. You're late when you're late. Don't make a sound. Jag vill höra dig sjunga någonting annat, för Sex on Fire är en extremt monumentalt, monoton låt. I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show. And the walls kept tumbling down the city that we love. And great clouds rolled over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? If you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? Where do we begin? The rubble or our sins? Jag tycker du har någonting. Okej. Okay. Och jag tycker det är kul att du är lite äldre också, att du är 27 år. Du är inte purung heller, utan det är nu det gäller. Om du ska få den här chansen så är det nu. Ja. Så jag säger ja. Jag tänker ge den till dig. Det ser skitbra ut. Men du som inte har fattat det. Jag tycker du slarvar bort chansen att bli artist med en som har gått som det och sen bara så här, Svenny. Och tyvärr, det är det Idol handlar om. Det handlar om artisteri. Jag ser inte artist då. Så jag säger nej. Man gillar dig. Jaha, man gillar dig, man vill umgås med dig, men frågan är om du är en artist, och det är det jag sitter och betar på. Och nu kommer svaret här. Nej, jag tror du behöver jobba mer. Det är så jag säger nu, tack för att du kom. Ja, tack. Tack. Mycket.